Jag tror att klockan just har slagit 2. Och jag vill säga välkomna till alla som är här. Det är redan en underbar diskussion på gång här inne. Och vi ska fortsätta diskutera framtidens kompetens. Jag har ett tips till er som sitter eller står lite längre bak. Det blåser där och det kommer bli kallt, men här framme är det varmt och mysigt. Här blåser det inte. Så flytta fram. Vi ska prata om hur vi bygger framtidens kompetens och hur vi tränar, utvärderar och bedömer den. Och det ska vi göra i 3 olika avdelningar under 1,5 timme cirka. Och jag heter Ann-Kari Denius, är kommunikationschef på Ratio och ska leda det här seminariet. Jag tänker gå igenom upplägget med er lite snabbt så ni vet vad det kommer att handla om. Vi börjar med en kompetensstrategi som jag återkommer till. Och därefter så har vi en distinguished guest, Greg Butler. Please, stand up. No, keep the blanket. This dress code today is blankets, okay? Very nice. Greg Butler will speak in English on deep learning. Sen byter vi språk och pratar på svenska. Då har vi en panel som består av Anders Färbe, Peter Jeppsson, Johan Mossing och Cecilia Nyqvist. Jag ska presentera er lite mer på djupet närmare när vi kommer dit. Som diskuterar lärande på djupet. Om vilka förmågor det är som bygger framtidens kompetens. Och hur vi tränar, bedömer och utvärderar det. Sen går vi vidare och pratar om det digitala lärandets möjligheter. Och introduktion till det passet är Uno Fors, som är professor vid Stockholms universitet och bland annat jobbar med att utveckla lärarutbildningen på det här området. Han har också en fin panel som kommer diskutera vilken roll den digitala tekniken spelar och hur pedagogiken kan kvalitetssäkras. Det gör han tillsammans med Ann-Marie Fransson, Eva Petrus, Marie-Louise Rönnmark som är ny och Bertil Östberg. De två tillsammans har en nyhet att presentera kan jag säga redan nu. Så häng med. Den sista delen handlar om att snabba förändringar absolut är möjliga. Och då kommer Greg Butler tillbaka igen. Vi har inte tid att vänta. Kids can't wait, säger Greg. Kids can't wait. Barnen kan inte vänta. Och det går att åstadkomma väldigt snabba förändringar på skolresultaten. Och han berättar hur. Så det här kommer vara en exposé över vad man kan göra och hur vi kan gå tillväga. Och Greg har också en panel som består av Rosanna Dinamarca, Anna Ekström och Thomas Tobé. Så ser upplägget ut. Och därmed säger jag välkommen upp på scen till Nils Karlsson som är vd på Ratio och docent. Så tack så mycket. Ta fram din starten på den här presentationen så vi hamnar rätt. Vilka fantastiska bilder ni har gjort med alla fåglar och människor. Jag har inte sett dem förut. Ratios tema för Almedalen i år. Det här är vårt sista seminarium i framtidens idéer. Och det behövs det många av på många områden. Men framförallt skulle jag vilja säga är skola, kompetensutveckling, utbildning ett område där det behövs många goda idéer. Och där många kan samverka. Och det jag ska försöka göra väldigt kort och rätt snabbt nu så att vi får tid att träffa alla de här spännande människorna är att berätta om några resultat i deras stora projekt som heter Kompetens för tillväxt som vi bedriver på Ratio tillsammans med forskare runt om i Sverige och även internationellt. Och då vill jag säga det att framtidens idéer, ja, framtiden vet vi inte riktigt hur den ser ut. Men vi vet så mycket att kunskap, kompetens kommer bli avgörande både för individer, företag, regioner och nationer. Och det här är ju fantastiska möjligheter. Vi har fantastiska möjligheter i Sverige att se till att lyfta när det gäller kompetens och kunskaper. I det här projektet, och det här är en väldigt snabb sammanfattning. Det finns ett 20-30-tal rapporter som är färdiga. Det finns ytterligare 20 på gång ungefär. Det kommer seminarier i höst under de kommande åren. Det hittar man på den här hemsidan www.kompetensfortillvaxt.nu. En övergripande slutsats är att kompetens är mer än teoretisk utbildning. Utbildning är viktigt men kompetens är ett vidare begrepp. Jag ska återkomma till den frågan. Det finns stora problem oavsett nivå
när det gäller kvalitet, effektivitet och inte minst relevans i utbildningssystemet. Vad som lärs ut, hur det kopplar an till verkligheten. Lärmiljöerna är ineffektiva i många sammanhang och det är en brist på praktiska kunskaper som är någonting annat än teoretiska kunskaper. Det är inte tillämpad teori, utan det här lär man sig i arbetet och genom att praktisera. Här har vi mycket att göra. Tendenser till överfelutbildning. Prognoser om framtiden är svåra, men vi behöver involvera fler aktörer. Delvis missriktade styrsystem och otillräckligt lärande utvärdering av de här systemen. Utmaningen är att få ihop ett antal världar som har glidit isär. Utbildningssystemen, departementen, näringspolitiken, arbetsmarknadspolitiken, aktörerna måste börja tala med varandra, samarbeta på olika sätt. På basis av det här har jag en strategi i 5 punkter. 1. Gör kunskap och kompetens till en global värld till ett övernationellt mål med förankring i samtliga departement. Men betona samtidigt individers, föräldrars och arbetsgivares eget grundläggande ansvar. Utmaningar kan inte lösas av utbildningssektorn. Det här tror jag är en fundamental slutsats. Jag föreslog på ett seminarium i förrgår att vi ska inrätta en kompetensminister i nästa regering. Oavsett vem som får chansen att ta över. Jag tror det vore otroligt viktigt att sätta ordentligt fokus över sektorerna för detta. 2. Bejaka det här nya. Bejaka valfriheten, den nya tekniken. Se till att olika aktörer kan bidra till att utveckla. Lyft fram goda exempel, men också utvärdera och följa upp. Lärförmågan och innovationsförmågan måste stärkas. 3. Inför praktik, reflektion över erfarenheter i all typ av utbildning. Det är otroligt viktigt att kunna förena teori och praktik. Men förstärk de här generiska förmågorna och gör dem breda. Det är inte bara matte och engelska. Det är jätteviktigt. Förmågan att lära, det vi kallar omdömeskunskap, är otroligt viktigt. Kompetens är mer än teori. 4. Och det var det här jag sa lite grann. Förbättra utbildningssystemens styrning och kvalitetsgranskning. Men oerhört viktigt som jag inte tycker kommit fram tillräckligt. Bejaka lärarnas professionalism, ansvarstagande i samspel med elever, föräldrar och arbetsgivare. Goda normer måste växa fram underifrån i de här systemen. Det räcker inte att som politiker peka med hela handen. 5 och sist. Se till också att vi får till ett livslångt lärande. Vi kan inte bara göra det här på skolan när man är liten, utan det måste förekomma återkommande möjligheter med olika typer av finansiering för att lösa det här. Och sist men inte minst, min allra sista bild, det är ju precis det här. Finns viljan, drivkraften, glädjen i att lära, ja, då kommer vi att fixa det här rätt så bra, tror jag. Tack så mycket. Där slutar jag. Tack så mycket. Och med det som bakgrund så säger jag, Greg, the stage is yours. What about deep learning? Which one is the first? Sweden deep learning. That would be it. That would be it. So, you're up and running. Okay. So, thank you, and thanks for allowing me to speak to you in English, my version of English. I am an Australian and sometimes struggle with English, so hopefully we'll be able to communicate today. And what I've been tasked with talking to you about is deep learning and what's the importance of deep learning and why the work that I'm involved in is focused on deep learning. So I work for an organisation called Collaborative Impact. It's a social innovation partnership that brings together stakeholders around big social challenges. And we think education is a big social challenge. And so what we're doing is looking for solutions. We're not a research organisation, but we work with research organisations. We focus more on implementation and how we can learn from doing. And that's sort of the way we operate. I think when we start to look at, you know, the challenges around education, which Nils started to set up today, one of the challenges we face is there seems to me being a growing divergence between the difference of what success in life is and what success in school is.
And I think it's really important we start to think about this question, because what we're ending up with is a number of students who are successful in school and then struggle with success in life. And there isn't a direct correlation between those things. In fact, there are many anti-correlations. If you look at who are the most innovative people in the world, quite often they didn't do well in a school setting. If you look at some of the richest people in the world, they were dropouts in school. So it's not saying that you drop out of school to become wealthy. That's not my message. But it is thinking about what success might look like. Some of the work that we're doing is we're involved in this thing called New Pedagogies for Deep Learning. It's a partnership that scans 10 countries where we're working with 1,000 schools organised into 10 clusters of 100 schools, roughly between 20 and 30,000 teachers, over 500,000 students. And what we're doing is we're looking at, can we implement change, transformative change, at a systemic level? Because I would say if I went through Sweden, I would find there are some great innovative schools, but they're not the norm. They're not the standard. And what we're doing is saying, can we create schools where deep learning is the standard? And one of the things that we're thinking about here, or one of our key premises, is that what we need to do to address the challenge is really think through or rethink what the pedagogical approaches are. In other words, how does teaching and learning work, and the learning goals. In other words, are we measuring on the right things? And I know there are a number of employers in the group and other people. And Sweden, you have an interesting situation. You have high youth unemployment, and at the same time you have a skills shortage or a skills gap. True? And you've got to say, is there a correlation between those two factors? It's a global issue that's happening. And what we're hearing repeatedly from employers, and I was talking to one just at the beginning of this session, is that I have jobs, I just can't find people who I would hire into those jobs. And we have young people who are saying, I'm ready to work. What's the conundrum here? How we fix that? So really thinking these things through. And our motto that we've taken on, which Anne Curry mentioned, is that, you know, as adults, sometimes we say, well, we'll get to that problem eventually. You know, we'll fix education in the next 10 years. We don't have 10 years, because in 10 years we'll have thousands, hundreds of thousands, if not millions of students go through systems that aren't serving them. We can't afford a bubble like that. So our motto has become kids can't wait. And I think as adults it's important for us to think in that way. We need to think kids can't wait, and they're acting anyway. They're starting to create their own momentum. So it comes to this question of why deep learning and why now? And I think if you look at school systems, one of the things that's happened over the last 100 years, but particularly over the last 30 years, is that the curriculum has become very shallow and broad. And it's focused more on knowledge recall than skills and competencies. And the impact of that is that what we start to see is we have a generation of shallow learners, and the challenges we face today are deep challenges. So in other words, when we had a need in the workforce for people who could do repetitive tasks repeatedly over and over again, shallow learning served very well. We're changing to a workforce and a lifestyle and a way to participate in society where it's important to become deep. We have complex political issues, we have complex social issues, we have complex environmental issues. And we need to be able to be deep learners to get deeply engaged in those, or we won't be able to address them. So our purpose in the work we do is this. We want deep learning advancing all learners' capacity to flourish. Do you like that word, flourish? In a complex world. Because we are handing our young people a complex world. And to be able to solve the challenges that I can't solve, I can't work out how to fix the environment, I can't work out how to address some of the social challenges we face, we need young people who are smarter than us. They have to be not only a little bit smarter, they have to be a lot smarter and a lot deeper than we are as a generation. So what we're doing about it is that we've created a global innovation implementation partnership. So we've created this partnership, 1,000 schools, 10 systems.
It involves private sector, it involves academic institutions, it involves civil society organisations, and we're mobilising proven new pedagogies. So we have an innovation process where we look at what works and what doesn't work and how can we mobilise those new pedagogies and change knowledge to leverage digital to enable deep learning and whole system transformation. There's a couple of things in there that are important. If we don't have equitable education systems, public education systems, our countries are under severe challenge. Education is a great enabler, and if we have divides in education, then we have serious problems. It's no good for any country to say, we have 10% of our schools that are excellent, or 20% or whatever, and say the rest aren't. We have to have systems that are strong and robust for all students and give them the opportunities they deserve. That means we need to focus on whole system transformation rather than saying we're just going to pick a few schools and try and make it work there. And our model of 1,000 schools is just a start point. We're building into the work, we're doing diffusion mechanisms that diffuse the learning more broadly. And it works like this. If you can create a school where kids want to go to school, where they find it motivating, engaging, it's the type of thing I want to go to, where teachers love what they do, it becomes infectious. And you can diffuse it. And you can diffuse it through systems. I wanted to give you just sort of 7 points, if I can. These are sort of guiding principles in a way for our work. One is, in the shallow system, we look at things like push motivation. So we say, the reason you should work hard is because you'll do well on a test. That's a push or extrinsic motivation. We're moving to pull motivation, which is, let's work on things that are really meaningful for you, big challenges that you want to solve. And that breeds deeper engagement. And deeper engagement is the key to deeper learning. Let's move from information recall, remembering things, to competency development. Let's move from measuring what's easy. I give you something to read, tomorrow I give you a test and see how much you remember, to things that are, we measure the things we value, like the way that people can engage in the complex problems that form their lives, the way that they can be successful in bringing skills and competencies and new thinking to challenges. Move from educators having the answers, which has been a traditional model, to learning partnerships. The idea being that we define learning partnerships as the changing relationships between teachers and students, and students and students, and students and families, and students and their communities, and teachers and teachers. Because learning partnerships happen at all level, or they should happen at all level, and they're enabler of great change to happen. Move away from the idea of standardisation and compliance, because it doesn't work, towards multiple paths for multiple learner destinations. Moving from learning just happening at school to the notion that learning is a life-wide experience. Most of us are awake something like 18 hours a day. Most young people want to learn 18 hours a day. How can we enable that learning to happen? And if it's relevant and meaningful, it can happen. From limited innovation, in other words, let's keep the system stable, let's make it unstable. Unstable in the sense of innovation happening in constant and rapid cycles. One of our key components in what we're doing with the 1,000 schools is an innovation model there that teachers and school leaders and system leaders go through on a teaching cycle, on a 4 to 8 week cycle of being able to make changes and improvements and knowing what works and what doesn't work and being happy if something fails, because it gives you the chance to improve on that. So these are the type of things we're putting in place. What might it look like? Best way is to show you a short video. This is just one school. We might pick up some ideas. In this converted Navy facility near the San Diego airport, thoughtfully applied technology is transforming public education. We're going to want to focus on the advertising throughout the school. They're doing things, they're producing things. So the purpose of tech in High Tech High is not for consumption, it's for production. A former high school carpentry teacher with a law degree, Larry Rosenstock, became founding principal and CEO of High Tech High in 1998. I tell our visitors who come here, stop any child that you want,
grades 6 through 12 at random and ask them what they're working on and watch what happens. They'll look you in the eye and they'll talk to you about what they're working on. So what we're going to do in this class is we're going to make a movie or like a documentary on everything we learned. So we're learning about physiology, but we're also learning about like After Effects, which makes like videos and stuff. So bring them together. HITECH's 2,500 students gain entrance by lottery and represent a cross-section of San Diego's public school population. Okay, trace it out. And whether they choose to focus on the arts or sciences, all of them are engaged in rigorous projects. And one thing we want to be careful of is that we don't add your DNA to these samples and you come out in the end with your DNA barcode. In an 11th grade biology class, students are developing a DNA barcoding process that will help African law enforcement officials convict poachers. These are photos that I got last week from one of our collaborators in Nairobi. This is an eland. I know everyone's really serious about it because it's a serious issue, but this is really a lot more fun than you'd be able to do in any other classroom. A lot of people donate stuff because we're a nonprofit. Right, right. Whenever possible, projects are designed to serve the local community. Whether it's creating a storage system for the YMCA. We have a new storage facility that we could actually take this out. Right. Or designing an assistive technology device. She used it for the first time and moved that bar up and down the paper for the first time herself. Her eyes just lit up. It was the first time she'd been able to do something on her own. And it was just, the students were tremendously touched. I was touched. It was just a really amazing experience. What's going on here? That's a fat that builds up. Instead of grades on high-stakes tests at the end of the year, students are assessed on an ongoing basis. Assessment is not an end point. It's not an end activity. It's something that goes on moment to moment. So teachers are always checking for kids' understanding and so forth, and we're always asking kids to, in a lot of different contexts, to kind of describe what it is they're working on, what is they've discovered, what their plan is for the next day, and so on. So assessment is folded in. Good work, guys. All right, thank you. So the point I want to leave you with this is, do we as the people who support education for our young people have the courage to address what is the biggest risk? To quote Michael Fullan, who's our educational leader in the work we're doing, and Michael is a global advisor to governments and expert, he says, you know, is there risk in this? Sure. But the bigger risk is the status quo. It's unsustainable. So do we have the courage to move ahead and make the changes we need to? We're working with 1,000 schools. It's exciting. I hope Sweden might think about how that type of change could happen here as well. Thank you. Thank you, Greg. Thank you. I have a few questions. Well, I save that for later because you will be back on stage. Jag vill säga välkommen upp till dagens första panel. Anders Färbe. Där. Välkommen, du är ordförande för IF Metall, en arbetstagarorganisation. Vi har Peter Jeppsson som är VD för Transportgruppen, en arbetsgivarorganisation. Cecilia Nyqvist som är VD för Ung Företagsamhet och Johan Mossling som är tillförordnad VD för VVS-företagen. Jag hade inte glömt det. Det var en dramatisk paus bara. Ja, det är jättebra. Ni får använda handmikrofonerna där. Jag hoppas ni ska kunna samsas om det. Ni är här för att prata om precis det Greg nämner. Betydelsen av att engagera och kombinera teori och praktik. Och han nämnde också hur svårt det är att få ihop både utbildning och arbetsliv där unga människor är redo att gå in och börja jobba och har de här färdigheterna, förmågorna med sig. Vad är det som är så himla svårt? Ja, det var ju en snäll fråga att få så inledningsvis. Hur svårt kan det bli, brukar man säga. Jag tänker så här att från mitt perspektiv som industrin och industrins framtida kompetensbehov, så det är en oerhört förändrad bild av vilken kompetens som efterfrågas i framtiden. Där inslaget av på yrkesarbete, på vanliga arbetaryrken, det blir mer och mer ett behov av större och mer djup kunskap.
Det handlar om att vara mer problemlösare. Det kan handla om att sköta fler maskiner. Det handlar om att ha ett social kompetens, som det ibland används lite slarvigt, kunna samarbeta, kunna samverka. Det handlar om grundläggande kunskaper i naturligtvis färdigheter i själva arbetet, men också i engelska, matematik och lite och den delen. Kombinationen med, så att säga, förändrade krav i framtiden i industrin på kompetensen med behovet av att förena teori och praktik. Vad skulle du vilja lägga till i utbildningssystemet idag för att man ska förbereda unga då för övergången till arbetslivet? Vi har ju som part inom industrin tagit initiativ till det som kallas Teknik College. Vi gjorde det 2006 och sedan dess har det utvecklats till att idag var nästan 150 utbildningsanordnare. Och där är en samverkan mellan arbetsmarknadens parter, det är företag, det är kommuner, det är utbildningsanordnare. Regionalt och lokalt, som utifrån vissa kvalitetskriterier förenar teoretisk utbildning med praktik. Och det, praktiken kan ske ute på företaget, den kan ske också i själva utbildningsdelen. Så att jag tror att det som skulle behövas i utbildningssystemet när man tittar på den kompetens som industrin som efterfrågar idag, som blir ännu tydligare, det är en mycket tätare koppling mellan den teoretiska utbildningarna och den praktiska färdigheten. Skicka vidare mikrofonen så får vi höra vad Peter Jeppsson från arbetsgivarhåll tycker om det förslaget. Jag vill börja med att säga att det var en fantastiskt spännande presentation. Som very exciting presentation. Yeah, very much so. Mycket tänkvärd tycker jag. Vi organiserar i Transportgruppens förbund nästan hela transportsektorn, vilket betyder att vi har ett väldigt brett spektrum av olika yrken, olika behov av kunskap och yrkesskicklighet. Och det är ju en fantastisk fart på utvecklingen här när det gäller vilka krav som ställs på yrkesskicklighet, oavsett om det gäller piloter som ska köra nya typer av flygplan eller om det gäller bilmekaniker som ju inte längre ligger på ett jordgolv med en skiftnyckel utan som arbetar med datorer och pluggar in i bilen istället och så där. Jag tycker att det Anders säger är väldigt rätt. Vi har ett behov av att utveckla dialogen mellan skola och näringsliv och arbetsmarknad, därför att som det är idag så finns det farliga glapp. Många företag upplever att de tar över skolans roll i vissa avseenden. De elever som kommer ur skolan idag är inte på något sätt färdigutbildade. Kanske man inte ska vänta sig heller. Men de är möjligen förutbildade och blir färdigutbildade i företagen. I lite för hög utsträckning kanske. Vad är det specifikt de saknar? Greg pratar om shallow learners, att man har en väldigt ytlig inlärning. Är det något specifikt du ser som man skulle kunna, som utbildningssystemet skulle kunna förstärka hos dagens unga? I våra branscher, jag kan hålla mig fast vid bilmekanikerna som exempel då. Där är det ju så att tekniken utvecklas jättesnabbt. Man behöver kunna inte bara mecka med en bil idag, man behöver kunna ta emot kunder, man har en helt förändrad ny roll som bilmekaniker idag. Man måste kunna språk för att kunna hantera manualer, annars är man helt borta. Det sker en kontinuerlig kompetensutveckling som är rasande snabb och mycket innehållsrik. Och det som händer idag är att skolorna hänger inte med i att förse en bilmekaniker med allt det här, så att han är tillräckligt anställningsbar när han kommer ut på arbetsmarknaden. Det är ganska dyrt för en skola att hålla sig med den senaste tekniken för att utbilda bilmekaniker. Tyvärr så leder det ibland till att skolorna drar slutsatsen att vi lägger ner den här typen av utbildning och ägnar oss åt någon billigare istället. Det är en jättefarlig utveckling. Men just det här med att skolorna måste hänga med i teknikutveckling, det är en utmaning så, tror jag, på många sätt. Digital, det är ett nyckelord här i sammanhanget. Absolut. Absolut. Både för skolan i sig och för de enskilda lärarna som ska hänga med i utvecklingen. Utmärkt. Jag hoppar över dig, Cecilia. Det är fräckt, jag vet det. Men jag vill bolla in Johan Mossling som har samma problem som Peter. Ni hittar inte den kompetens ni behöver. Nej, det gör dina medlemsföretag. Våra företag gör inte det, alltså VVS installationsföretag.
Bara kort hur det ser ut. Alltså vårt typföretag har ungefär 6-8 anställda eller 6-8 medarbetare. Ägaren är ofta små företag, även om det finns också stora i dem. Men har en ägare som är väldigt direkt involverad i verksamheten. Men man har också en lång tradition av att ta emot lärlingar. Ett lärlingssystem har funnits i branschen hur länge som helst egentligen. Så där finns en lång historia av att ta sig an ungdomar som har, och lära dem yrket. Det gör det. Men det finns ett antal utmaningar givetvis i branschen här som mycket stämmer överens med det Peter säger. Du var inne på det. Vi vet att ungefär 7 av 10 av våra företag när vi frågar säger att de har mycket svårt eller mycket svårt att rekrytera montörer. 9 av 10 företag säger att de har svårt eller mycket svårt att rekrytera ingenjörer, projektledare och andra chefsbefattningar. Den andra utmaningen det är ju att vi ser också att det sätts upp energi- och klimatmål i Sverige och Europa. Vi ska öka byggandet, vi ska öka lokalbyggandet. Och nu senast idag sa Fredrik Reinfeldt att vi ska till ytterligare 20 000 studentbostäder. Och allt det här det utförs av bland annat VVS-installatörer och byggföretag. Och här behövs också en massa kompetens. Och den tredje utmaningen då, det är ju det att våra medlemsföretag upplever, precis som Peter beskriver, att grundkunskaperna är för låga när ungdomen kommer ut ur skolan. Våra företag då, även om man har en lång historia av ett lärlingssystem, så upplever man idag att man får en kompenserande roll. Att liksom ta sig an det som skolan har misslyckats med, istället för att vara det som det borde vara, att klä på eleven, lärlingen, yrkeskunskaper då genom praktiskt lärande. Så du ser att det är utbildningssystemet som har den stora rollen att fylla för att unga ska kunna komma snabbare ut i arbetsliv till ett arbetsliv som inte har resurser att göra den vidareutbildning som behövs idag. Ja, skolan har en viktig roll där och de måste bli bättre. Ja. Sen måste näringslivet att ställa upp och hjälpa till, men på rätt sätt, inte att kompensera utan att klä på, tror jag det är viktigt. Tack. Nu Cecilia, det finns en utbildning som kombinerar teori och praktik och som erbjuds över hela Sverige i regi av Ung Företagsamhet. Berätta pyttekort om den och om vilka resultat ni ser från verksamheten. Ja, det gör ju det. Ung Företagsamhet har hållit på med learning by doing sedan 1980 i Sverige. Och genom Ung Företagsamhet så får man driva ett miniföretag, ett UF-företag på gymnasiet, årskurs 2 eller 3 oftast. Numera inom kurserna entreprenörskap och företagande, vilket är väldigt bra att det nu finns i gymnasieskolan i särskilda kurser. Och genom detta får eleverna får bilda UF-företag i 4-5 personer i varje företag ungefär. De får komma på sin egen affärsidé. Och sen så ska de driva det här företaget under ett helt läsår. Och företagandet är en del som de lär sig, men vad de framförallt lär sig, oavsett om de blir företagare eller senare i livet, så lär de sig att samarbeta, de lär sig problemlösning, de får jobba med sin kreativitet. Och jag brukar säga att det bästa UF-företaget är de som går på en rejäl nit på vägen. Så de får verkligen tänka till, backa hem, fundera på hur löser vi det här nu. Och sen kopplar vi alltid till de här UF-företagen rådgivare ifrån näringslivet. Så får ni en fråga någon gång från ett UF-företag, kan du bli min rådgivare? Säg ja. Ni kommer att lära er lika mycket som UF-eleverna kommer att lära sig av er. För det är en viktig del i den här utbildningen, att man också får kontakter utanför skolans värld och utanför den egna kretsen som man har i vanliga fall. Så även där spelar företagen en nyckelroll? Absolut, absolut. Ja. Och vi har ju sett att de här eleverna, vi har Ratio och Handelshögskolan har hjälpt oss att forska på dem som drev UF-företag. Det var precis dit jag ville komma. Ni har haft möjlighet att utvärdera 10-årsverksamhet. Ja. Vad såg ni? De som drev UF-företag i mitten av 90-talet, när vi tittade på dem, vad de är idag då, 20 år senare, så visade det sig att de blir företagare i mycket större utsträckning. Högre sannolikhet för företagande, vilket vi nog trodde. Men det visade sig också att de har färre arbetslöshetsdagar. De är närmare arbetsmarknaden än kontrollgruppen då. Och de är chefer i större utsträckning.
Så att de har gjort en karriär på arbetsmarknaden dessutom. De hade lite sämre betyg på gymnasiet. Det var liksom den enda smolken i bägaren faktiskt från den här undersökningen. Och det ligger i linje med det Greg nämnde om att du lär dig för livet, inte för stunden. Absolut, det gör de verkligen. Tack Cecilia. Jag skulle vilja höra allra sist från Anders. Du får kommentera Peter och Johan lite kort. Håller du med om näringslivets ansvar, utbildningens ansvar, hur de krokar i? Eller ser du att det skulle behövas ett större engagemang från arbetsgivarna? Jag tror att svaret är ja på båda frågorna. Ja. Tack. Nej, alltså, ungefär så här tänker jag. Att liksom att, om man tänker sig en trestegsraket, va, så ungefär att först handlar det om att identifiera det framtida kompetensbehovet. Va. Vad är det som kommer att krävas i framtiden för de som idag går i skolorna? Två, det är samverkan. Det är nyckelordet samverkan. Och samverkan är mellan näringslivet, med parterna på arbetsmarknaden. Det är med utbildningssystemet, men det är också med kommuner och liknande. Alltså att få en mycket bredare samverkan. Och det tredje, det är att avstampet måste ske lokalt och regionalt. Jag tror inte på att man nu försöker hitta en quick fix-lösning i ett nationellt perspektiv. Utan faktiskt alltså hela tiden vattna där det växer. Alltså att hela tiden ta vara på möjligheterna. Se exemplen från de inbyggda gymnasieskolorna. Ta Scanias inbyggda gymnasieskola i Södertälje. Fantastiskt. Bra kombination mellan teori och praktik. Ta Teknik College som bygger hela sin idé på att förena teori och praktik. Använd de olika exemplen som finns för att förstärka och för att bygga vidare. Och då tror jag också att den exemplet som Ung Företagsamhet har kan kroka in i det. Se det inte i motsättning mot varandra utan försök bygga vidare. Vi stoppar där för nu. Ni kan ha möjlighet att komma in i diskussionen senare, men vi går vidare till det digitala teknikens möjligheter. Tusen tack!